哦，走走走 ，OK， it's cool。Så jag litar inte på den här längre. Eller, har du den här upp också kanske? Nej, det var ren du. Trevligt. Öppnade jag en sån här för att det var mycket finare? Nej, jag tror inte det. Landa num. Låter inte kul. Det var inte, ingen trevlig överraskning. Oh shit. Tackar. Oh, är det sånt här ställe? Yeah, I knew it. Ja, tack för looten antar jag. Se. Oh shit, du skrämde mig. XP Warberry. Hallå. Det här är fina grejer. Hej, var det bara... Nej, ge mig allihopa tack. Så. Jag behöver den här diamanten. Vad ligger det för? Hur kan det låta mer sådär? Nej. Sådär, tackar. Jag kan ju freaking lägga in sakerna här. Jag gör ju inte det. Oh shit, här kan jag lägga in mycket. Åh, oh, kolla hur mycket kycklingar jag har. Nej, vänta, jag kollar till den här. Nej, det är det. Sneaky. Impressive. Jag vet inte hur jag nu. Där nere finns det grejer. Då kommer man ner dit tror jag. Alltså ingen trappa här någonstans. Har jag gått, gick jag, var den här borta? Fanns en trappa här eller liksom såg jag syne? Ah, det fanns en trappa. Aha. Det här stället var ju inte kul. Åh, herregud. Kan vi... Friendly creatures, hostile creatures, tack så mycket. Nope. Sådär ja. Mycket bättre. Den här vägen såg ju... Bra ut. Här går vi tycker jag. Oh shit. Om ni ursäktar mig. Går jag gärna in här. Här gillar inte jag. Vad är det för skitställe? Och det är till sådana rum som jag vill ha. Oh. Vad säger som att vi hoppar över att gå in där för tillfället. Och inte kolla på massa Enderman. Det vore... Ah! Vad jag kom för. We're skeleton skull. Yeah, tackar. We're skeleton skull. En till. Please. Så kan jag spana... Åh, jag kollade inte. Kolla bort. Yes, där har vi. Nu kan vi spana en Wither. Och det behöver vi, känner jag. Oh shit, kan du ursäkta mig? Aha, det här såg inte trevligt ut. Enderman spanare, det är fint det. Det behöver vi säkert någon gång. Aha! Har det här en EMC value? Nope. Inga mer... Ja, hitta. Kolla, det är därför jag blev så förvånad att det inte fanns någonting på andra. Det finns skitmycket här. Jag måste självklart... Typ dubbelkolla, trippelkolla nästan för att vara säker på att jag inte missar någonting. Okej. Mycket bättre. Oh shit.
Jag bara skjuter av dem. Ni kan dö. Oh, jäklar, vad är det för någonting? Oh shit. Aj. Ja. Ah. Story of my life. Hej, ska inte du ha skitbra protection och grejer? Kanske måste skaffa en annan armor. Det kan inte vara så himla gudomar den här. Går det studsa ju bara, vad är det för skit? Oh, hello. Aha. Har vi något mer här inne? Vad är det? Är det olja det där? Det ser som att vi inte går in hit någon mer. Vi går tillbaks. Låt som en plan tycker jag. Oh, vänta, är det här? Är det här man vill vara nog? Oh shit, please. Vi är bara dö. Oh shit. Kan jag ställa mig lite på avstånd så att jag kan döda de här huvudarna som spanar på monster. Nu blir det smart kanske. Hur kan du ta skada när jag inte ens kollar på dig? Oh, ja, fortsätt dö. Vad tycker du om den? Vampiric Blaze. Oh, nej. Vad tycker du om den idén då? Starta, haka på en server. Då kanske vi kan köra med ett modpack som faktiskt funkar också. Åh oh, gud, XP'n. Please. Please XP'n. Och där är jag, XP. Säg som att vi går in hit. Kan... Är det en vägg där eller? Ja, han försvann. Han är sur också. Oj, den här ska han ta på. Säg så att vi går in här då kanske. Vad säger som att vi blockar av där. Tackar. Nu är vi längst ner på hela det här stället. Se om vi överlever. Nej, sängs lite till för en anledning. Gå tillbaks. Ta. Nej. Där är jag. Detta. Oh shit. Tackar. Herregud. Oh shit, slog du mig? Den här stället är så mycket trevligare ut än det andra. Måste jag säga. Även fast jag tror att jag kommer bli slaktad. Det är ganska svåra grejer. Det är inte dina vardagliga... Åh, oh, herregud. Du vet en båge. Bågen är nice. Kan du dö? Tack. Åh. Oh. Great. Ja, en emerald. Tackar. Och säg som att vi stänger av det här området lite grann. Så att jag kan ta lite lugnt. Ja, inte ta upp det här, tack. Det fanns en kista här. Jag är väldigt intresserad av den här då. Nuke virus. Oh, ursäkta mig. Okej, det fanns inte så mycket avancerat i den där. Kan vi kasta in någonting här, tror jag. Oh, shit. Här var det mycket grejer. Nope, inget. Ah, spindelögat gick in. Och den där, och den där också, och den där. Och den där. Oh shit, jag trodde det var kistan. Jag bara, what? Aha, värdelöst. Mundane ring. Name tag. Jag kan inte ha någon antar jag. Trevligt. Wow. Ursäkta mig. Lite privacy kanske. Åh, titta. Åh! Var kommer du ifrån? Nu är jag klar. Aha! I knew it! Ska vi se här om det finns någonting kul här borta. Tror nämligen det, men det ser lite farligt ut. Oh shit, vadå lite farligt? Hur kan du säga så? Det är skitfarligt här. Men det tar ju slut. Vad är det för jäkla sätt?
Jag behöver sånt här om jag vill döda en Wither, antar jag. Det kan vi ta lite. Fyra behöver man. Så. Ohoho! Vad tror du? Vad spanade du någonstans? Åh, Magma Cream. Det är fint här. Kanske borde ta upp dig. Hallå? Tack. Vet ni vad? Vi sticker. Det här stället vill mig inget ont, säger vi. Så jag drar. Jag drar. Sorry. Block of quartz. Nope. Hejdå. Ey! In med dig. Okej, okay, nu måste vi upp härifrån. Ah, oh, nej. Jag tog upp mer skit. Vänta, vilket håll kommer från hit? Oh yeah, oh yeah, vi går upp härifrån. Trappor är inte kul när man inte har 30 fps. Vi har inte 30 fps. Hmm. Nu är ju frågan. Är mitt lokalsinne så bra som jag tror det är? Ja, det verkar som att det är så bra som jag tror det är. Jag hittar ju varje trappa, det första rutten jag tar. Min dator behöver ett bättre grafikkort. Ska man köpa ett bättre grafikkort? Det kanske man ska. Jag har ju bara ett 550 nu, ja. 550 är ganska gammalt. Tanke på att min serverdator har ett bättre grafikkort. Nej, skojar, det har den verkligen inte. Min serverdator har inte ett grafikkort. Ja, jag har jag varit i rummet. Ja, då är det. Okej, out. Hur mycket kan ett bra grafikkort kosta? Om jag ska köpa ett 790? Nej. Jag menar 970. Då går ju det för 3500. Det är ganska mastigt. Mycket pengar, you know. Men jag ska ju sommarjobba imorgon och två veckor framöver. Och för det får jag 5000. Så frågan är, ska jag behålla datan, uppgradera den, eller ska jag behålla... Nej, vänta, hur blir det då? Ska jag köpa en helt ny dator, liksom? What to do? Köpa en helt ny dator, då kan jag ta den här den här datan som är ganska bra ändå och ta över den till mitt andra hem. Det finns ju ingenting, vad stupid. Och ha en bättre dator där, för den datorn har ännu sämre grafikkort, skulle jag tro. Aha, där var ju fyrverkeripjäserna. Intressant. Åh, herregud. Fanns ju inte lite fyrverkerier där. Är de fina då? Ja, faktiskt. Väldigt snygga. Jag gillar att de åker omkring. Fanns det några andra färger? Oh ja, det fanns det verkligen. Nu är det så här att jag har massa grejer i mitt inventory. Här då. Oh shit. Jag gillar det här. Det här kommer jag använda till någonting, tror jag. Ja, i stort sett samma grej. Var det samma grej? Nej, det var lite annorlunda. Någon färg. Ja, men trevligt. Jag tror den här episoden ändå är ganska lång. Vad är det här för någonting? Ännu lille. Har jag planterat den? ja, jag tror att... Alltså, jag är inte så stolt över den här delen av mitt hus. Den förstör ju liksom hela snyggheten, om man säger så. Men... Jag tror jag avslutar den här episoden här i alla fall. Det här har varit min 25:e episod, tror jag. Och mer kommer det. Men som sagt, om jag gör en moddad på en server med Dennis, då kanske vi stänger ner den här servern och så lägger vi liksom 100% på den andra. Jag tror det kan bli ganska coolt. Är det PvP kommer jag inte kunna bygga så mycket. Nej. Kommer jag inte kunna bygga så mycket. Men är det inte PvP så kommer jag och Dennis kunna vara online när vi vill och liksom bygga när vi vill och göra coola grejer. Men
saken är det PvP, då kan man ju fighta så grejer. Det kanske är lite roligare, jag vet inte. Ni får kommentera så syns vi. I näst, nej, jo, okej, okay, fine. Jag tar det här en annan gång. Vi hörs. Hej då.